Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen kunde vi efter ännu en virtuell resa ner till Sydafrika återhämta flera uppgifter som kan användas som paralleller till Palmemordet. Då det fanns tydliga tecken på att Chris Haning, mördare, en högerextrem polsk man, blev indragen i sydafrikanska mordkommandot och sedan använd i samband med mordet på Hani. Det fanns också tydliga tecken på att säkerhetsagenter närmade sig Hani och försökte korrumpera honom, men att det kan ha varit just det som avgjorde att de valde att plocka bort Hani istället för den korrupta konkurrenten. Vi lyfte även fram information från Ola Thunander om att Stuybe-Hindövningen på mordkvällen uträtts och hade uppenbara mönster i att det var ett avrättningsscenario som kan ha utspelat sig vid mordplatsen, vilket styrktes av vittnesuppgifter från Klarabergsgatan. Att övningen kan ha gått ut på att Theo fick spela attentatsman och polisman AA fick agera utplacerad syndabock. Helt utan att de själva visste om vad de var delaktiga i. Vad som dock ingick i den välplanerade avrättningen av vår statsminister var att de placerade yrkesmördaren Anthony White i hörnet på Dekorima, som enkelt och helt kallt kunde kliva fram bakom paret och när paret passerade, lyfta armen och sätta den på Olofs axel och sedan avlossa 2 skott i ryggen på Olof, varav det andra satt där det skulle, då fötterna bara försvann under honom. Objektivt sett, välplanerat, effektivt och helt iskallt utfört. Och om man nu har bestämt sig för att avrätta någon på offentlig plats, så var detta kanske det mest proffsiga mot personen, men kanske värst för den chockade och helt övergivna hustrun på platsen. I denna del kommer vi att försöka sammanfatta hela denna säsong 3. När vi äntligen har lyft på locket till detta mord och hela mörkläggningen till en enda rimlig helhet. En grov tidslinje i de uppgifter som kan ha spelat roll i upptakten inför avrättandet av statsministern på öppen gata. Det som dock är väldigt viktigt att lyfta fram är att de insamlade beläggen mycket väl skulle kunna vara en del av det avgörande verkliga händelseförloppet. Men det kan också finnas andra omständigheter som inte är kända eller är bortstädade. I stora drag bedömer jag i alla fall allt det som lyfts fram som tillräckligt för att svara på alla de utestående frågorna som kantat utredningen genom åren. Och som vi nyligen redovisat så har även förklaringen till varför allt som svensk statsmedia granskat och vinklat genom åren bara slutat i att det ska pekas på svenska poliser eller Säpos inblandning i mordet, vilket ni nu vet, sprang ur den samtidiga Stuybe-Hindövningen som alltså var en förevändning för mordet det initialt bidrog med. Mordet som efter det bara kunde lösas, men aldrig klaras upp. Då vi nu via böcker och andra uppgifter har tagit oss tillbaka till början av 80-talet, när den nya Reagan-Bush-administrationen med stöd av CIA klev in i världspolitiken på ett mycket brutalt sätt och satte agendan för hur kalla kriget utformade sig under hela 80-talet.
så har vi också visat på ett mycket rimligt händelseförlopp i hur Arnold Sundqvists uppgifter om vad som hände vid tiden för Palmemordet och som konkret innehöll de helt avgörande hoten som skulle kunna motsvara motivet för mordet. Då svensk vapenindustri och svenska bilar i USA skulle ha varit totalt förödande för Sverige som nation. Och som sedan även ännu en gång tog ny fart i allt det som hände Arnold när han blev anklagad för industrispionage. Därför kommer denna sammanfattning omfatta de uppgifter som jag har plockat ut ur all den tidigare mängd material som vi redovisat under säsongen och som till största del är hämtad från utländsk press. Eftersom vi i Sverige blev bedragna, lurade, manipulerade och hjärntvättade av det elitistiska etablissemanget och deras propagandaorgan i radio, tv och tidningar. Så när vi nu går igenom en tidslinje som kan ha lett fram till mordet för att ytterligare understryka kontexten för mordet, så kommer vi även försöka väva in möjliga orsaker och förklaringar till tidigare uppgifter vi lyft fram i tidigare säsonger. Det blir som en korsreferens tidsmässigt. Om det finns direkta orsakssamband får alla bilda sig en egen uppfattning om. Poängen är att vidga vyerna för att kunna se samband i tid mellan olika händelser och ge möjlighet att kunna gräva vidare för att undersöka om det finns mer konkreta belägg för olika kopplingar. Vi börjar i alla fall tidslinjen med händelsen 1980-81 när Reagan-Bush-administrationen inför valet förhandlade med Iran för att undvika en oktoberöverraskning genom att fördröja släppandet av gisslan i Iran för att inte president Carter skulle kunna vinna valet. Bara den händelsen och hur sjuk, smutsig och korrupt den var, menar jag, sätter verkligen nivån på hela 80-talets många händelser. Det var ju trots allt mellan 1980 till 1988 som kriget mellan Iran och Irak pågick. Vilket blev det som Palme blev indraget i när han blev ombedd att medla i konflikten mellan länderna. Ett uppdrag han fick av FNs generalsekreterare Kurt Waldheim och som vi också fick reda på i Barbara Honeggers bok, att Palme även skulle försöka hantera den aktuella gisslansituationen mellan USA och Iran. Under 1980 till 1982 arbetade alltså Palme i den så kallade Palmekommissionen om konflikten mellan Iran och Irak och 1982 släpptes rapporten från det arbetet. Viktigt i sammanhanget är att Palme vid denna tid inte var statsminister i Sverige, då Socialdemokraterna förlorade valet 1976. Som det uttryckts i ett tidigare avsnitt, för maktmänniskan Palme som hade vant sig vid och antagligen närt sig av internationell uppmärksamhet, blev den politiska ökenvandringen speciellt plågsam. Ett 980 välkomnade han ivrigt generalsekreterare Kurt Waldheims förslag att utse honom till FNs medlare i det blodiga Iran-Irak-kriget. Den 1 mars 1982 lämnade Palmekommissionen sin rapport om medlingen mellan Iran och Irak. Efter Socialdemokraternas valseger 1982 återgick han till statsministerämbetet. Men fram till 1983 fortsatte Palme att pendla mellan Teheran och Bagdad. Han omgavs av tjänstemän från UD. Många av dessa diplomater stannade kvar i de krigförande nationernas huvudstäder. Deras fortsatta närvaro ledde till senare misstankar att regeringen måste ha känt till att Bofors levererade vapen till Iran. Vidare fick vi mycket intressant information från visselblåsaren Chip Tatum, som redogörde för hur den nya administrationen i USA införde flera direktiv både 1981 och 1982 som låg till grund för de organisationer som Chip själv blev medlem i 1986 när han fick höra om mordet på Palme och hur det hade gått till och vem som hade beställt det. När just vicepresidenten, alltså Bush, fick leda det SSG som sedan kunde basa över flera grupper som kunde påverka regimer i andra länder. Uppgifter som Chip släppte fram i slutet på 90-talet när han vägrade att utföra ett mord på en oppositionsledare i USA. I september 1982 vann Socialdemokraterna valet och Palme blev Sveriges statsminister. Då hade alltså inte sossarna haft makten sedan 1976. Om nu Palmes kunskaper och erfarenheter från kriget både innebar utmanande prövningar för USA och vad nu Palme kunde ta sig för, kan förstås ha spelat roll, därför att här finner jag en tidigare uppgift vara mycket intressant i sammanhanget, när Säpo 1982 får ett mycket närmare samarbete med amerikanska underrättelseorganisationer.
Det som tidigare varit frostiga relationer blev nu ett fördjupat samarbete. Som bröderna Poutiainen skrev i boken Inuti labyrinten. Säpo fungerade tydligen inte utan uppbackning från CIA. Något som också resulterade i att svenska högerorienterade poliser åkte till Sydafrika via IPA på träningar och övningar i gerillakrigföring. När nu Sydafrika gått med i IPA mot svenska IPAs högljudda invändningar. Alltså borde detta ha handlat om utbildningar av delar av den svenska Stay-behindorganisationen. 1983 var det G7-mötet i Williamsburg vi hörde om i Honeggers bok, där det handlade om att de 7 mäktigaste länderna i väst skulle stötta Iran i konflikten i Mellanöstern. Något som Reagan försökte påverka. Något som ledde till att Iran fick exportera olja och att pengarna då kunde användas för att köpa vapen och ammunition till kriget mot Irak. Om även Palme då, som andra länder, fick drivkraften att stötta svensk vapenexport och parasitera på konflikten i och med detta, får alla dra sina egna slutsatser kring. Men det var redan i december 1984 som William H. såg en order på Robot 70 från Sverige till Iran. Redan i början av 1985 började Boghammars på Lidingö leverera patrullbåtar med kraftiga Volvo-motorer och kulsprutor till Iran. Till slut blev det runt 50 stycken som totalt levererades, varav bara 20 stycken var kvar 1987. De båtar som den iranska revolutionsarmen använde för att trakassera tankers och eskortbåtar i den Persiska golfen. Det finns alltså uppenbara tecken på att övriga varit i strider och kan ha hamnat på botten i Persiska golfen, precis som Arnold rapporterade om att de hade hittat bevis för att Iran använde Robot 70 på. 1985 på våren, i maj, fanns det uppgifter om att Iran lade den stora orden på 400 stycken Robot 70 och att sedan 200 av dessa levereras i juli 1985. Det var alltså en order värd $58 miljoner. Det fanns också uppgifter på hur iranska personer tränades i Karlskoga under 1985. Märk väl att under 1985, när FN firar 40 år, håller även Palme ett tal inför församlingen om nedrustning i världen, samtidigt som man träffar Rajiv Gandhi från Indien i pauserna och gör upp nya vapenaffärer mellan Bofors och Indien. Dubbelspelet, mutor, smugglingar och hyckleriet har alltså inga gränser för Sveriges statsminister och det svenska styret. Att krigshetsande USA troligen inte alls var så intresserad av att den mycket lönsamma branschen med vapentillverkning, konflikter och stora summor pengar kunde påverka av den okontrollerade svensken, kan mycket väl ha bidragit till en oro att Palmes röst i världen var problematisk, oavsett vad han gjorde öppet och bakom stängda dörrar. Efter sommaren 1985 får Arnold Sundqvist i uppdrag att kontrollera leveranserna från Bofors och matcha dessa med serienummer som hittats på sänkt båt i Persiska golfen. USA framför hoten till Palme. Sedan finns det då uppgifter som skulle kunna tyda på att under 1985, i augusti-september, planeras något mot Palme, så menar jag att uppgifterna från Dirk Coetz kan ha inneburit att sydafrikanerna fick order om att skapa en kontaktyta mot Palme och likt Chris Hani försöka att korrumpera honom för att använda som hållhake. Det är här jag menar att planeringen skedde på Daisy Farm i Sydafrika och innebar att Craig planerade aktiviteten, att skapa denna kontakt via paret Palmes vänner på Kreta, dit de rest flera år tidigare och också gjorde i september 85. Det var då som Palme överraskades med att bli hedersmedborgare i den lilla byn och därmed fick de en hållhake på Palme i samband med att vännen Theo donerade ett ärvt hus till Palme som present. Det finns även uppgifter på att Palme stoppade leveranser av vapen till Iran under hösten 1985 för att inte störa möjligheterna inför valet i september. I synnerhet blockerade han de kvarvarande 200 Robot 70 till Iran, som Iran redan beställt och troligen betalat för. En blockad som alltså senare kommer att upphävas enligt andra uppgifter. Senare, i december 1985, har vi uppgiften om att Palme i samtal med Algernon, som skulle ha yttrat att Winberg håller tyst. På detta hade Palme svarat något i stil med att detta måste skötas snyggt. Vilket skulle kunna tolkas som att Palme nu var i färd med att trotsa amerikanerna och slutföra leveranserna av de kvarvarande 200 Robot 70 till Iran.
Vilket är det som jag menar leder till att Palme i januari skickar Säpo till Arnold för att hålla honom tyst genom att anklaga för industrispionage. Här kommer såklart hela den andra delen i Arnolds berättelse in i bilden, som avslutas med att ytterligare 2 regeringsmedlemmar behöver vara närvarande vid det viktiga mötet. Vilket jag menar är själva definitionen av att om nu något händer med Palme så ska i alla fall några andra representanter från svenska regeringen ha vetat om vad allt det här handlade om. Här menar jag fortfarande att Palme skrev på sin egen dödsdom. Ett antagande är att det då i januari ges order från Bush att låta sydafrikanska agenter genomföra mordet, enligt de uppgifter Chip Tatum lämnat, och att Craig här via Theo på Kreta framför någon form av hot om att avslöja Palmes svarta affärer som Rian Stander informerat om, vilket jag menar var det som föranledde själva mötet på Sveavägen den 28 februari. Det är också i början av 1986 som Craig Williamson själv uppger att han inte längre är spion utan kan resa via IPA som polis inom säkerhetstjänsten. Eftersom han under mordnatten bodde i IPAs lokaler. I februari 1986 besökte representanter från Iran Palme och kräver leverans, vilket styrker uppgifterna om att de saknar en leverans och att det mycket väl kan ha varit det som föranledde Palmes agerande mot Arnold, som slog så bakut. Det var också bara några dagar innan mordet i februari som telegrammet att det svenska trädet skulle fällas och berätta det för vår gode vän skickas, vilket skulle kunna tyda på att sydafrikanska agenter nu var på plats och att hela kvällens planerade avrättning nu var spikad in i minsta detalj. Ni minns väl det meddelandet som avsågs att hamna hos just vicepresidenten Bush, men som svenska kommissioner rensade bort från sin rapport. Att det verkligen fanns en koppling mellan italienska P2-logen och USA under 80-talet bekräftades av att Lee Schuchelli hade bra kontakter med Reagan/Bush-administrationen, eftersom det framgått inte minst av att han blev inbjuden till dessa höga herrars installation i Vita huset i december 1981. Jag misstänker att det kan ha varit här som skytten Anthony White också gavs det gröna ljuset för att avrätta Palme i samband med det planerade mötet med Theo vid reklampelaren. Vilket leder oss in på de uppgifter som vi också grävt fram, bland annat i Sydafrika och annat material om vad som verkligen utspelade sig runt paret Palme på mordkvällen. Hur möjligheten för Craig att via kontakterna på Kreta, som för övrigt inte längre gick att kontakta efter mordet, som Rian Stander skvallrade om för Boris Ersson, lätt kunnat ha provocerat fram ett möte mellan Olof och Theo. Det kan gissningsvis ha handlat om att Craig via någon krävde att få betalt för att hålla tyst om Palmes smutsiga vapenaffärer runt om i världen. Vi vet ju från Craig själv att han visste att det var vapenaffärer som låg bakom mordet på Palme och att flera andra uppmärksammade mord åren efter hade med vapenhandel att göra. På grund av att Palme även fått ett hus av Theo som gjorde att Palme inte ville synas i mer officiella sammanhang med Theo då det vid tiden för mordet var en massmedial uppmärksamhet kring den aktuella Harvard-affären. Palme själv bestämde ett kort möte med Theo vid reklampelaren utanför Dekorima, i enlighet med Holmers uppgift om att det var offret själv som bestämde mordplatsen. I samband med detta anordnas en samtidig Stay-Behind-övning på mordkvällen för att kunna kontrollera hela avrättningen av Palme, utan att en enda svensk behöver förstå vad som var på gång. En övning på kvällen som föranleddes av att Säpo-chefen och Holmer syntes rekognosera vid Tunnelgatan dagarna innan mordet för att planera med resurser och som såklart stärks av att Säpo var i polisens sambandscentral redan på mordnatten. Precis som uppgifter Lars Krantz grävde fram att Mårten redan en vecka innan mordet visste att han skulle på bio, på just den filmen, med föräldrarna på mordkvällen. Vilket gjorde att under paraplyet av den topphemliga Stay-Behind-övningen genomföra den mycket planerade och kontrollerade avrättningen där uppgifter vi lyfte fram i förra avsnittet tyder på att skeendet i mötet mellan paret Palme och Theo är en förberedd övad sekvens. Som ska handla om en avrättning av en person som har viktig information och att det därför enligt de mönster som tidigare använts av den amerikanska och sydafrikanska underrättelsetjänsten utmynnar i att en syndabock eller patsy används för att genomföra dådet eller för att stå på platsen när en erfaren yrkesmördare genomför avrättningen. Precis vad som hände i detta fall och som Rian Stander berättade om för Boris Ersson redan 1994
när den seriösa och ärlige Boris egentligen bara åkte ner till Sydafrika för att förstå hur detta sargade inbördeskrigsliknande land med så fruktansvärda brott begångna mot människor skulle kunna försonas igen. För att inte tala om de uppgifter som Rian i övrigt berättade om, precis vilka personer som deltog i dådet och hur mycket skytten fick betalt för mordet och vilket konto som pengarna kom ifrån. Samme Rian som till och med förklarade, på en direkt fråga från Boris, att alla valkitalki-observationer inte hade någonting med sydafrikanerna att göra, utan att det var svenskar som bevakade paret Palme. Något som nu Ola Thunander bekräftar var delar av Stay Behind. Vilket självklart förklarar alla de observationer som oskyldiga ärliga vittnen har beskrivit om under alla år och blivit förlöjligade och misskrediterade för av Palmeskenutredningen. Speciellt som det avslöjande aldrig har kommit några uppgifter om vad dessa Stay Behind-personer i så fall såg, om de nu var placerade över hela omgivningen runt mordplatsområdet. Är inte det avslöjande, så säg? Fundera också själv på hur enkelt det var att bara placera Anthony White vid reklampelaren medan syndabocken polisman A stod i korsningen Tunnelgatan-Sveavägen. När sedan paret är på väg lämnar syndabocken korsningen och White kan nu gå och ställa sig vid Dekorima-avfasningen och invänta att paret avklarar det korta mötet där möjligtvis pengar i en påse lämnas över för att sedan gå förbi White som vet precis vad han ska göra. Allt upplagt på silverfat för svenskar att ta itu med på det Stay Behind-västliga sättet att plocka bort framstående personer på öppen gata. Som sagt, om nu polisman A visste om sin roll eller inte i övningen spelar egentligen ingen roll. När väl skotten hade fallit så hade han kunnat få axla den uppgiften. Men jag utgår ifrån att det var Holmér som tog det panikartade beslutet under natten att dra fram en galen österrikare ur hatten och såg till att snabbt tillverka Mårtens utpekande av Walter Kirisits. Trots att Mårten inte alls var på plats själv, eftersom beskrivningen av hur denna episodiska avgörande händelse på natten Sveriges statsminister blivit avrättad aldrig kan stämma med verkligheten i de motsägelsefulla, efterkonstruerade beskrivningarna av hur detta skulle gått till. Katastrofen och det avslöjade panikartade tilltaget blev ett faktum man länge har försökt mörklägga när det visade sig att Kirisits råkade ha ett vattentätt alibi i och med ett polisingripande vid tidpunkten för mordet. Det som Holmér i sin bok beskriver som att Kirisits kom undan med blotta förskräckelsen. Inte alls motiverat av att han var helt oskyldig. Och för att ännu en gång, med risk för att bli tjatig, så är jag fortfarande övertygad om att ingen svensk var medveten om att Palme skulle avrättas denna kväll. Och jag kan bara hoppas att när väl detta sjunker in hos den övriga befolkningen i landet så kommer fler förstå att omständigheterna och det otroligt välplanerade dådet skapade förutsättningar för det. Och ur ett genom svenskt perspektiv skulle jag i alla fall vara nöjd med att vi inte vid tiden för mordet hade svenska myndighetsanställda som visste om ett mord på landets folkvalda statsminister utan att göra något åt det och försöka förhindra det. Som sagt, folk får gärna överbevisa mig i min möjliga 80-tals naivitet. Som vi även lyfter fram denna säsong i mer detalj, så var det bara några dagar efter mordet som Carl Gunnar Bäck blev kontaktad av en IRA-agent som menade att mordet hade med Sydafrika, Bofors vapenhandel att göra och någon enskild inom polisen eller Säpo. Det tips som spelades in på band och lämnades till Säpo i Uppsala där det försvann. Hur tipset många år senare uppmärksammades, men slutade med att det mer handlade om att försöka få tag i källan än att utreda uppgifterna närmare. Det som också resulterade i att chefen för Bofors kontaktade Bäck och mer eller mindre hotade honom att gå vidare med det. Vilket verkligen ringar in att alla de inblandade visste precis vad som låg bakom mordet. Ni minns väl även sedan tidigare att tips om både Craig Williamson och Sydafrika lämnades tidigt till Holmér, men låstes in i ett kassaskåp och blev sedan borttappade. Ni kanske också minns att efter mordet, redan i april 1986 var tiden då Chip Tatum fördes över från CIA till OSG, operations Subgroups, och fick där reda på olika ljusskygga operationer som OSG genomfört. OSG var en del av en organisation som sorterade direkt under Nationella säkerhetsrådet och vicepresidentämbetet i USA. Presidenten, Ronald Reagan,
hade i december 1981 undertecknat ett dekret, exekutivorder 12.133, som kom att innebära tillskapandet av en struktur bestående av ett antal grupper som TX-gruppen för speciella situationer och krisberedskapsgruppen, vars primära uppgifter bestod i att handha underrättelseverksamhet, kontraspionage och olika typer av hemliga operationer som krävde en snabb och effektiv beslutsgång. Denna organisation, som i efterhand kommit att betecknas som USAs hemliga regering och som i februari 1986 kompletterades med OSG, kunde alltså kringgå de normala, byråkratiska beslutsvägarna och använda sig av personer från de sedvanliga myndigheterna, däribland NSC och CIA. Dessa personer behövde inte rapportera till sina ordinarie arbetsgivare, utan direkt till OSG och Bush. Det var då Chip fick reda på vad som hade hänt runt Palmemordet. Men det handlar också om att se vilka effekterna blev efter dådet och vad som utspelade sig i det vi senast har grävt fram. Exempelvis uppgifter om att Iran, i maj 1986, inte var så nöjda med en äldre version av Havk-missiler och tackade nej. Vilket jag menar skulle kunna betyda att Iran förstod att USA plockat bort Irans Robot 70-leverantör och fortfarande saknade Iran 200 stycken mycket avancerade vapen. Jag spekulerar även att USA var de som fick ersätta dessa 200 för vad de hade gjort mot Sverige för att kunna låta Sverige fortsätta mörklägga sina smutsiga vapenaffärer. Det var också i maj 1986 som utredningen med hela sossemaffian redovisade alla vapenexporter och på inga oegentligheter. Trots att det inte fanns några som helst summor i närheten av $85 miljoner från Iran. Hela Irans /kontraskandalen blossar sedan upp på hösten 1986, vilket verkligen visar på hur smutsiga affärerna varit i samband med kriget och att det även pågick mycket tidigare under 80-talet. Är det så himla svårt att inte förstå om Palmes vetskap om alla dessa affärer gjorde honom till en farlig, välslipad, retoriskt duktig, världsomtyckt person från det lilla neutrala landet i norr med mycket järnmalm och ingenjörer, som nu utåt sett skulle nedrusta och även hade goda kontakter med öst och dess ledare? Som vi även grundligt gick igenom, så var efter ett år, i början på 1987, som Richard Reves skrev sin artikel i New York Times, och som nästan var en månad i Sverige och fick många anonyma berättelser om hur naivt Palme och Sverige hade varit och att mordet på Palme hoppades de nu bara skulle lösa sig, aldrig klaras upp. Att uppgifterna om Robot 70-smugglingen till Iran hade varit det som legat bakom mordet och hur stor del av Sveriges välmående beror på att Sverige, utan att befolkningen vet om det, är ett mycket exportberoende land som har sin stora inkomst i vapentillverkning och försäljning till hela världen. Oavsett vilken sida om järnridån länder befunnit sig. Medan man utåt sett förespråkat nedrustning, fred och hög moralisk svansföring om hur demokratiskt skick är överlägset, när man samtidigt bedrar hela den inhemska röstande befolkningen i vad det politiska etablissemanget egentligen håller på med bakom ryggen. Det var också Reves som beskrev hur den 15 januari 1987 skedde den märkliga händelsen med krigsmaterielinspektören Carl Fredrik Algernon, när han skulle ha setts av vittnen blivit knuffad framför ett tunnelbanetåg på T-centralen 6 dagar innan han skulle vittna inför en utredande åklagare om illegal vapenhandel. Fortsatt under 1987 var allt förlåtet mellan Sverige och USA när Nia Jas avtäcktes med pompa och ståt på våren och att Ingvar Carlsson med fru besökte presidenten i USA i september 1987 med vicepresidenten Bush i bakgrunden, som alltså hade beslutat om att avrätta Carlssons föregångare Palme året innan. Det är väl inte helt taget ur luften om Carlsson var en av dem som var tvungna att vara vid det andra samtalet USA krävde i januari 1986, innan mordet, så Carlsson har nog varit medveten om det mesta hela tiden. Ska man se till effekter av händelserna så handlade det verkligen om att lilla naiva Sverige fick lära sig att rätta in sig i ledet i samband med Palmemordet. Nu var det inga problem att längre låta JAS komma i luften, som de tidigare hade hotat med. Nu var de frostiga relationerna mellan Sverige och USA som helt bortblåsta. Det sände nog en tydlig signal till hela världen om vilken makt USA har och vilken lydstat, vissa kallar det delstat, som Sverige är. Även hösten 87 skrevs en artikel i Washington Post
med överslätande information om vapensmugglingarna när det visade sig hur chefer på Bofors var de som fick bära skulden för vad Palme hade konstruerat som hemlig vapenförsäljare. Vilket liknade mönster som varit standard i de fall andra har varit delaktiga i smutsig vapenhandel runt om i världen. Precis som vi nu ser med Northvolt, när de målas ut som de enda skurkarna i härvan. Att regeringen då med Ingvar Carlsson i spetsen fortfarande vägrade erkänna någon som helst vetskap eller inblandning i illegala försäljningar eller leveranser via mellanhänder i smutsiga vapenaffärer. Trots att en omröstning visade att 53% av Sveriges befolkning trodde att regeringen hade vetskap om Bofors skandaler. Medan Sverige fortfarande skyltade med sin oberoende neutralitet för att inte vara knuten till någon av supermakterna, samtidigt som vi skeppade avancerade vapen med amerikanska komponenter mot stora summor pengar till krigförande länder via bulvanmellanhänder. Finns det något annat som ens är i närheten av tydligt exempel på hyckleri av jordbävningsmått? Under våren, den 4 mars 1988, var det CIA-rapporten som skrevs om att Sverige inte hade lidit någon direkt skada av alla vapensmugglinger som hänt. Det var i denna rapporten som det även uppgavs att oppositionen i Sverige var lika inblandade i den svenska vapensmugglingen som regeringen. När sedan boken Oktober surpriser släpptes i början på 1989 så fick den svenska kopplingen all sin förklaring i att det var de iranska patrullbåtarna från Boghammars på Lidingö med starka Volvo-motorer som låg bakom mycket av de problem som Iran skapade i Persiska golfen. Vilket sedan var precis det som Arnold Sundqvist berättade om i sin redogörelse i Sveb TV. 2022. En berättelse som orsakades av att sossarnas försvarsminister fortsatte att dra upp Sverigedemokraternas tidigare historia i partiet som konsumentupplysning. Vilket var precis det som den helt fantastiska personen Arnold nu ville delge hela den svenska befolkningen på samma sätt. Något som Arnold fick skit för av CIA och som vi därför avvaktade med att lyfta fram på denna kanalen tills Donald Trump hade klivit på sitt ämbete, denna gång som en skottskadad president. Arnold som till och med haft en rådgivande roll tidigare till denna drivna president. Vi har även citatet från Säpo, från städerskan som både identifierade den sydafrikanska yrkesmördaren i Säpos lokaler dagar efter mordet och som hörde en chef urskuldande skrika att Palme inte dog som statsminister utan som privatperson. Vilket helt ringar in att det var någon koppling som låg helt utanför Säpos kontroll som var orsaken till att mordet kunde genomföras. Och att det var Palmes eget beslut att möta Theo som låg bakom möjliggörandet. Och nu när den kompletta möjliga helheten äntligen efter 39 år kommer fram till ytan och att kunskapen som praktiskt tillämpats på allt det material som egentligen alla har tillgång till, så kommer många fler förhoppningsvis förstå att den redan redogjorda beskrivningen av polisinspektören och sedan befordrade polisen till poliskommissarie Jerker Söderblom står för det absolut viktigaste avslöjandet inifrån som jag hade kunnat hoppas på. Det PM som Jerker författade när han blev satt på det värdelösa uppdraget att utreda om PKK hade något som helst med mordet att göra och som Jerker i sin kontext och sin personlighet tog som ett riktigt hån eftersom han redan visste vilka som var inblandade i själva mordet. Det fantastiska PM som hamnade hos Christer Petterssons försvarare och dök upp under rättegången och tvingade Jerker att komma och pudla, bortförklara och ljuga om. Efter att Jerker blivit befordrad till kommissarie och skötte de konfrontativa förhören med Christer Pettersson vi hört citat ifrån genom åren. Det konkreta PM som fortfarande ska mörkläggas i så stor utsträckning som möjligt eftersom det verkligen pekar ut en annan grupp som var inblandade i själva mordet, som i sina geografiska begränsningar egentligen bara kan handla om just Kreta och Sydafrika. Jag uppmanar verkligen alla att ännu en gång sätta sig in i Jerkers förehavanden i det som ledde fram till att han fick en betydande roll i åtalet mot Christer Pettersson för att förstå hur det medvetna och avsiktliga, absolut värsta rättsövergreppet mot en svensk oskyldig medborgare i modern tid kunde genomföras av svenska myndigheter finansierade med svenska skattepengar. Det finns såklart timtals med konkreta uppgifter från vittnen under dessa fejkrättegångar som skulle lyftas fram och dissekeras med hjälp av vittnespsykologisk kunskap. Men jag hoppas att de flesta redan förstår de sjuka premisserna för rättegångarna när vi vill ha förklara bakgrunden och verkligheten bakom den direkta mörkläggningen efter skotten.
Annars skulle vi aldrig få tid och möjlighet att pressa fram sanningen om vi bara fokuserade på det. Så, för att en gång för alla försöka redogöra för hur jag ser på Palme som person och i den kontext han befann sig i vid tiden för mordet, vilket är mycket det som denna säsong har handlat om, så försöker jag nu förklara vad jag har landat i. Man kan verkligen anklaga Olof Palme för otroligt mycket under kalla krigets dagar. Smutsig vapenförsäljning till länder i krig, bulvansmuggling, dubbelspelet i världspolitiken och kritik mot supermakter. Men det stora problemet var nog att han var skärpt, vältalig och mycket svårkontrollerad. I grunden ideologisk och inte möjlig att korrumpera för sin egen vinnings skull. I alla fall inte vad jag har hittat belägg för. Detta dubbelspel blev även farligt när USA inte enkelt kunde kontrollera opinionen i Sverige bort från Sovjet på ett enkelt sätt. Då kan Sveriges officiella skådespelande neutralitet bli ett stort problem för krigsmakten USA mot ärkefienden Sovjet. Då var det möjligtvis ett välgrundat men ett strategiskt viktigt beslut att plocka bort Palme och kanske lära svenskarna en nyttig läxa och rätta in sig i ledet. Och vad var det som hände som stödjer det? Vad blev effekten av detta? Ett Sverige som blev den värsta sortens lydstat till den amerikanska CIA-ledda administrationen allt sedan dess. Inte ens när amerikanerna spränger Nord Stream mellan Tyskland och Ryssland utanför svensk kust vågar den svenska regeringen berätta vem som gjorde det, fast de redan vet. Alla som hyllar och självklart inte ville vara Ingvar Carlssons skor åren efter Palmemordet säger just nu ingenting när Ingvar som ett gammal hack i skivan sitter och predikar om demokrati på 1 maj i Tyresö. Det är så hycklande att klockorna på Saab stannar. Trots att hela det mörkläggande etablissemanget i Sverige vet precis vad som hände redan 1986. Svenska ledare har varit dörrmattor åt amerikanska administrationer bara för att få vara rika och sälja vapenmateriel till hela världen och båda sidor, inlindat i neutralitet och en otroligt hög präktig moralisk svansföring mot andra ledare och statskick i världen. Genomruttet och hycklande på hög nivå. Problemet är att de aldrig hade räknat med att en ny amerikansk president fått nog av denna sjuka värld, speciellt som man höll på att bli avrättad av den, och verkligen tydliggör och sorterar ut vilka dessa sjuka lakejer verkligen är. Hur många som i denna process, eller kanske generation som helt tappat sin moraliska och grundläggande mänskliga kompass i allt detta, kommer vi framöver att gå till botten med. Vad som är sanning och inte. Vad som faktiskt har hänt och inte. Självklart kan man säkert i denna sjuka sekt se det som att massimportera valboskap och ägna sig åt ett aktivt förnekande och förespråka olika historieomskrivningar via alla delaktiga propagandaorgan är ett nödvändigt sätt, när man förstår att det inte kommer att längre gå att försöka dölja sanningen och historien för de som tidigare har blivit så bedragna och bestulna. Efter att deras surt förvärvade skattepengar har gått till att finansiera bedrägeriet runt Palmemordet för hela den svenska befolkningen. Visst kan segern i valet 85 gjort att Palme kände medvind och stöd från den svenska befolkningen, gjort att Palme vågade försöka slutföra affärerna med Iran. Visst kan Palmes personlighet och icke-gravstens skriftstänkande inställning ha legat till grund för vad han gjorde. Ni vet svaret han gav i engelsk tv om vad han ville att det skulle stå på gravstenen när han var död. Försöker att undvika att diagnostisera person utan grund, men det fanns tydliga ledaregenskaper och retorisk skicklighet som de flesta nog håller med om inte har funnits hos en svensk politiker sedan dess. Vilket kanske också säger en hel del om vart Sverige har tagit vägen i världspolitiken och hur många som fortfarande pratar om arvet efter Palme som någon form av helgon. Inte sent utnyttjat och uppmålat av den svenska sossemaffian genom åren. När hycklande nog de flesta har vetat om vad som egentligen pågick bakom ryggen på befolkningen. För er som minns Geiraffären så finns det även slutsatser att dra i hur Palme hanterade den situationen som visar på hur han var villig att gå väldigt långt för att driva sin linje. Och jag menar att denna naivitet kan ha varit det som till slut blev för mycket för USA att hantera. Men den stora poängen är att Sverige genom mörkläggningen gick sönder som land. Det var ingen oskuld som försvann. Det var ett tufft, naivt uppvaknande för det svenska etablissemanget
när Sveriges statsminister på öppen gata kunde avrättas inför vanliga oskyldiga vittnen av en yrkesmördare från Sydafrika inlindat i en övning som gick ut på precis det som skulle övas i en fantastiskt väl utförd operation. Något som verkligen skulle kunna skaka det svenska samhället i grunden den dagen vi får facit, som är några av de citat som Holmér lämnade efter sig som arv. Det är kanske här med summeringen och redovisningen av helheten som ledde fram till mordet som det är viktigt att lyfta fram att jag fortfarande anser att jag bara lagt färdigt ett pussel som egentligen vem som helst hade kunnat göra. Skillnaden som jag ser det var bara kunskap och engagemang. Ett engagemang som lätt kommer naturligt av att man kommer framåt i en utredning och utvecklas med den. Visst handlar det om att i grunden ha en kritisk grundsyn och möjligen ett intresse för mänskligt beteende och dess motiv. Men det är det som är så spännande med vittnespsykologi. Nu förstår jag att alla inte är skapta för att engagerat, drivet och livspausande ägna så mycket tid åt detta som jag gjort i flera år. Men min inställning till ett gemenskapsbyggande samhälle innebär att andra kanske lägger sin själ i något annat de kan upplysa eller utbilda mig inom. Poängen är, som de flesta trots allt kan konstatera i de flesta av de referenser och belägg som redovisats nu under flera år, så är uppgifterna hämtade från allmänt tillgängliga källor. Internet, bibliotek, skenutredningen, material från andra sanningssökare. Det är uppgifter från verkliga personer som har vågat redovisa sin del i det som de grävt i och även ibland dragit lite felaktiga långtgående slutsatser som dock i sin kontext kan verka rimliga. Vi har äldre förnedrade hjältar som Sven Ahner, Gösta Söderström, Åke Rimborn, Olle Ahlsen, Fritz G. Pettersson. Men även viktiga bidragsgivare som Rickard Reves, Barbara Honegger, Anders Leopold, Chip Tatum, Chris Nicholson, Carl Gunnar Bäck, bröderna Poutiainen, Mikael Holmström och många andra. Men framför allt Rian Stander, Boris Ersson, Göran Björkdal och Arnold Sundqvist för att verkligen kunna komma i mål med hela utredandet. Även alla fantastiska vittnen som blivit fult konfronterade, hotade, manipulerade, idiotförklarade och misskrediterade. De som verkligen har lämnat värdefull information, men som vinklas, bortförklaras och hånas. Det kanske mest sorgliga i effekterna av mörkläggningen av Palmemordet är att en känd mörkläggande profil får sitta i statstelevisionen på bästa sändningstid och påstå att vittnesuppgifter inte går att lita på. Speciellt förödande är detta i det sjuka och kriminella samhälle vi lever i idag, när vittnen undviker att berätta vad de faktiskt sett och varit med om, så polisen kan lösa alla mängden brott som vi nu lider av. Statstelevisionen lyfter såklart inte fram något om den enorma utveckling som vittnespsykologi och rättspsykologi gör inom forskningen, speciellt när det gäller utsageanalyser. Ännu en gång kommer Palmes skam för världen citat farandes i huvudet. Det är ofattbart hur skattefinansierad hjärntvättande media inte lyfter fram hur viktigt det är med vittnesuppgifter i brottssammanhang. Hur utsageanalyser med olika metoder används dagligen effektivt i rättsliga sammanhang. Hur en folkbildande rörelse i att lära den svenska naiva befolkningen i att uppmärksamma och förstå när något vi läser eller blir presenterad inför går att kritiskt granska bara genom innehållet. Är det inte uppenbart att svensk kläggemessmedia inte vill ha en kritisk publik som kan se igenom deras grindvaktande vinklingar och lögner? Ännu en gång vill jag understryka att det finns många uppgifter som jag utelämnat ur denna utredning. Ibland för att jag inte ser att det har någon verklig och konkret avgörande betydelse för mörkläggningen och vad som hänt. Men ofta för att jag inte, likt Palmeskenutredningen, har velat blanda upp information så mycket att det blir denna kognitiva överbelastning som mottagare blivit utsatt för genom åren. Som när Boris och Rians konkreta och sakliga uppgifter från Sydafrika blandade upp med Don Kock, Bertil Vedin, Roy Allén, Peter Kasselton, en Konrad och så vidare. Med det sagt är det självklart inte att alla dessa bitar egentligen har med upptakterna inför eller en betydande påverkan på vad som föranledde mordet. Men det är viktigt att förstå skillnaden mellan de olika beläggen och vad som måste ses som mycket mer trovärdiga och tillförlitliga uppgifter än andra.
Som exempel på övrig angränsande relevant information har jag lyssnat och läst en del om det Daniel Ganser har beskrivit om Gladio och Stay Behind i Europa genom åren och den krigshetsande amerikanska administrationerna som utökat sin NATO-närvaro österut allt sedan andra världskriget, trots löfte om motsatsen. Enligt Ganser hade USA en militär närvaro under 80-talet i svenska vatten för att påverka opinionen och militären att sätta press på Palme att inte närma sig Sovjetunionen. Sveriges arbete för en neutralitetszon runt Östersjön kan också ha varit något som ett USA inte ville skulle hända på grund av att det skulle hindra NATO:s utvidgning österut. Hur svenska militärer hösten -85 offentligt antydde att Palme för att vara någon form av landsförrädare kan också ha varit något i linje med det amerikanska politiska spelet för att påverka en inhemsk opinion, som också kanske låg till grund för att amerikanerna inte hade något val att plocka bort den retoriskt starka ledaren som gick bakom ryggen. Och kanske visste för mycket för den amerikanska administrationens smak. Poängen är att denna typer av uppgifter kan också ha spelat roll, men det blir verkligen spekulativt i förhållande till de mycket konkreta hot som amerikanerna framförde i samband med att svenska mycket avancerade vapen gjorde stor skada i Persiska golfen. Det är det som jag menar också är skillnaden i urvalet av uppgifter och hur en redogörelse av dessa motiveras mycket mer. Ett annat färskt exempel från Göran Björkdahl som jag hyser den allra största respekten för och som hela tiden har beskrivit viktiga uppgifter om all sin kunskap han har om händelser i Afrika. Som Göran nyligen lyfte fram finns det säkerligen mycket mer smutsigt att hämta i Palmes skumma vapenförsäljningar till länder runt om i världen vid tiden för mordet. Mutor, korruption och justerade summor strax innan mordet. Även detta kan ha påverkat att Bush, CIA, USA, västmakterna tröttnade på Palmes agerande i den världsliga vapenhandeln i världen. Men jag menar fortfarande att den utlösande faktorn var de konkreta uppgifterna om de smugglade vapen som orsakade så stor skada i Persiska golfen och som de sakligt och konkret använde för att använda emot Palme på ett otvivelaktigt, helt förödande sätt mot Sverige som nation, när både Volvo-försäljning och stridsflygstillverkningen stod på spel. Det var verkligen ett uttryck för att Sverige och Palme skulle rätta in sig i ledet. Och som en parentes till Görans viktiga uppgifter på skådespelarens YouTube-kanal så förstår ni kanske bättre mitt resonemang om att blanda upp viktig information med andra personer och rent vilseledande och desinformerande information. Då ramar alltså skådespelaren in Göran Björkdahls fantastiska redogörelse om Sydafrika och tiden före mordet med kontakterna med Palmeskenutredningen med att sedan högläsa alla galna villospår ur Dammegårds helgarderande sagoverk. Ser ni inte mönstret som vi blivit utsatta för och som är en del i att bygga det hjärntvättande narrativet? Att sagoböckerna fortfarande används för att blanda upp det konkreta och relevanta med irrelevant dynga. Att det är precis samma sak som först Tommy Lindström, sedan Palmeskenutredningen gjorde när de reste ner till Sydafrika och blandade bort korten och bara kommer hem med överslätande tillrättalagda vittnesmål och en stämpling av Rian Stander som informationssvindlare. Ni har väl inte glömt bort att det är samma skådespelare som krävde att YouTube skulle plocka bort några videos på min kanal, trots redan överenskommet material och samarbete, om vad egentligen vittnet Jeppson hade för sig i de borttrollade 6 minuterna uppe på åsen. Samma person som vill sälja in sig som första hjälpen om nu någon skulle bli utsatt för att media skulle komma granska något. Det går att försöka blanda upp, bara till en viss gräns. De konkreta uppgifterna från Ganser, Thunander och Björkdahl om Stay Behind, amerikansk CIA-ledd världsdominans, sydafrikanska agenters smutsiga jobb, för västmakterna och all svensk smutsig vapenhandel vid tiden för mordet går inte att vifta bort längre. Speciellt nu när de ska hjärntvätta ytterligare med en ensam svensk galen gärningsman. Det är till och med så att man måste i denna kontexten även kunna spekulera i om det inte var så medvetet från Bush, eller se sida att de var tvungna att visa världen vem det var som bestämde. Att det som en maktdemonstration visade styrka och dominans. Även om du visste eller hade aningar om vem eller vilka som låg bakom, så skulle du hotas till tystnad. Att de inte bara kunde plocka bort en egen president, i John F. Kennedy, utan även en demokratisk vald statsminister i ett annat land, utan att ens vara i närheten när Sydafrika fick genomföra dådet och paraplyet för att täcka upp för det,
fick vara den topphemliga Stai Behind-organisationen som bara några år senare avslöjades i Italien och sedan i Sverige. I likhet med många andra västliga påverkansoperationer i så kallade demokratier så försökte USA först kontrollera opinionen, sedan korrumpera, hota och sedan till slut plocka bort det som inte fungerade. Och vad blev resultatet? En införlivad lydstat, där hela det politiska, myndigheter och det massmediala etablissemanget blev så korrupt som man till och med kunde driva ett åtal hela vägen in i en svensk domstol och medvetet, avsiktligt och på ett fruktansvärt smutsigt manipulerande sätt lyckades att få en helt oskyldig syndabock fälld för mordet i svensk domstol. Det var alltså inte bara mordkvällen som var en perfekt framgång för Bush, CIA, västmakterna, utan det var ett ultimat kvitto på hur de lyckades korrumpera en hel nation in i västlig krigshetsande, vapentillverkande och globalistisk dominans. Samtidigt som Sverige skulle vara så låtsatsneutrala och moraliskt förmätna i sin kritik mot andra länders styre och insatser för sina befolkningar. För er som verkligen börjar vakna upp till verkligheten, så hoppas jag ni gräver i vad som egentligen hände kring Saddam Husseins död i Irak och Gaddafning i Libyen. Ni kommer förmodligen få ett lika intressant och utvecklande uppvaknande som jag fått de senaste åren. Men som jag också fick mycket kritik för i början var jag gav mig på andra och granskade, kritiserade och kommenterade felaktiga uppgifter, körsbärsplockade detaljer och helt okunskapsgrundade resonemang. Finns det fortfarande någon som inte förstår hur viktig del det här var i att tydliggöra hur vi blivit lurade och bedragna genom alla år? Och av vilka personer, vilka statsfinansierade dominanta mediaorgan och det samlade vänsterliberala klägget i media, men också mörkläggningslakejerna i politik och myndigheter. Då är det bara för er som följt med på denna resan att själva verkligen sätta sig ner och reflektera och ta sig en ordentlig funderare på vad det är ni har varit med om och följt med på i denna utredning. Jag uppmanar fortfarande alla att kritiskt granska och kommentera uppgifterna. Jag har inga problem att ändra mig i uppgifter och detaljer om det sakligt och konkret kan styrkas på ett rimligt och övertygande sätt. Men fundera verkligen på om ni har hört något om allt detta tidigare. Trodde ni att ni någonsin skulle få höra om allt det här? Är det som har presenterats rimligt? Blir hela mordet och mörkläggningen äntligen rimlig? Är det en grundad förklaring till en helhet? Är det en beskrivning av ett händelseförlopp som det finns belägg för? Fundera på hur många av de avslöjanden som faktiskt gjorts på kanalen som har skapat debatter i andra Palmemordsforum. Eller att det just är det som är så avslöjande att man blir utkastad, avstängd, hotad med polisanmälningar, nedstängning av kanalen och rena personpåhopp. Att egentligen bara allt som gjorts är att lägga klart ett pussel, som redan Engström uttryckte det. De är väl inte så duktiga på att lägga pussel kanske på polisen, i så fall. Samtidigt som fler börjar förstå hur mycket den skattefinansierade mörkläggningen har förstört alla möjligheter för folk att gräva i den verkliga bakgrunden till mordet, under tiden som vi med regelbundenhet blivit presenterade med redan avlidna, utmålade sjukliga galna ensamma svenska enstörningar i oändliga skendebatter, som aldrig lett någonstans, bara som bröd och skådespel. Åt folket, samtidigt som man helt ignorerar de verkliga uppgifterna från mordkvällen och omständigheter i en större kontext. Hur mycket uppmärksamhet fick Arnold Sundqvist i sin konkreta, sakliga, högst självupplevda berättelse om vad som hände strax före mordet på statsministern? Har ni hört något om detta i någon granskning? I någon podd? På Gunnar Walls blogg? I någon bok om Palmemordet? Är det överhuvudtaget några som är tacksamma för svaren ni fått på frågorna ni haft runt Palmemordet? Var det jobbigt att ta till sig? Jobbigare än om det varit en ensam galning eller om Holmér låg bakom? Är det många som fortfarande är sura för den stundtals provocerande framtoningen? Eller har fler förstått att det var nödvändigt, både för att väcka den sovande befolkningen och att utmana och tydliggöra vilka mörkläggarna är? Är det några som nu insett hur godtrogna de är?
Kanske har några fått ett uppvaknande för vilket ohälsosamt förtroende ni har för svensk politik, myndigheter och svenska så kallade journalister i detta propaganda-hjärntvättande odemokratiliknande land som man försöker sälja in som en öppen, ärlig, transparent upplysningsröstande demokrati. Är det kanske de som ångrar vad de fått reda på? Var det bättre att inte veta det ni nu vet? Frågan landar kanske i vilken värld man vill leva i, eller låta sina barn eller kommande generationer växa upp i. Tycker man själv att man vill tacka för alla lagda pusselbitar som denna utredning har bjudit på genom åren, genom att vara med och bidra och stötta ett arbete att ta hjälp utanför landets gränser för att äntligen få ett slut på detta mörkläggande och utpekande av helt oskyldiga personer som nästintill pågår dagligen i vårt land? Låta alla de drabbade genom åren äntligen få upprättelse och en möjlighet att berätta vad de varit med om. Själv tycker jag det är sorgligt att inte vittnet Nieminen fick berätta vad som verkligen hände med hennes initiala uppgifter och vad hon blev utsatt för genom åren, för hon visste för mycket. Hur många fler ska hinna försvinna utan att få berätta sin version av historien? Eller är det enklare för många att bara stoppa huvudet i sanden och låta etablissemanget göra vad man vill, tills nästa gång du kanske är den som drabbas? Detta kan ha varit en av de mest grundliga utredningar som gjorts. Eller så får någon upplysa mig om någon annan jag får sätta tänderna i. Självklart har många redan vetat om vad som hänt, men jag menar att under dryga 3 år från ingenstans, efter att bara provocerats av en mörkläggande serie på Netflix, försvinna ner i kaninhålet, Palmemordet, och efter flera år senare komma ut med denna utredning är i mitt eget tycke. Att i en hyfsat imponerande pedagogisk och röda trådsföljande framställning leverera det som nu finns tillgängligt för alla, utan kostnad, via denna kanal. Det är fortfarande i mitt tycke ett ordentligt arbete och jag är stolt vad det blev av det hela, utan att egentligen veta vart det skulle ta vägen från början. Att fortfarande kunna stå bakom det intro jag gjorde för flera år sedan, som jag menar styrker att uppgifterna fortfarande är lika aktuella, hoppas jag att många framöver kommer att förstå. Inte bara handlade om att chansningar, gissningar eller ogrundade uppgifter har lyfts fram. Även om det säkert finns en del att kritisera och justera i flera detaljer. Men kom ihåg. Den som gör det, men samtidigt inte ens kommenterar uppgifter om Theo och matchningen med vittnet Wennerlings skiss, Engströms egentliga varande på mordkvällen, Engströms stoppande av Söderström på Kungsgatan, polisman AS potentiella roll på mordkvällen eller Ian Standers konkreta uppgifter, mer eller mindre diskvalificerar sig från debatten i och med det. Så oavsett om ni verkligen förstår allt, delar eller inget, så uppmanar jag alla att ladda ner denna utredning från YouTube via verktyg vi tidigare pekat på. Förhoppningsvis kommer kommande generationer att förstå mer och kunna förklara för er vad ni missade. Poängen är att då finns även materialet spritt, för någon annan driven att arbeta vidare med, om något skulle hända mig. Självklart har även jag sett till att kopior finns spridda på olika ställen, men man vet aldrig vad feministetablissemanget tittar på. För er som nu har en rimlig och verklighetsbaserad förklaring kring mordet och den direkt efterföljande mörkläggningen, så är ni nu vaccinerade mot den översvämmande propagandan som klägget i media fortfarande lägger sådan energi på att skölja över befolkningen. Vi kommer att följa upp med några viktiga folkbildande och samtidsbeskrivande övriga uppgifter som jag finner mycket relevanta i kontexten i några få kommande avsnitt. Men rent utredningsmässigt så är denna utredning just nu tillfredsställande komplett och framställandet, om dock väldigt amatörmässigt, stolt avklarad. Jag sa tidigt att jag skulle erbjuda något historiskt, samtidigt som jag bad andra om hjälp för att vara delaktiga i det. Självklart hade jag inte en aning då om vad allt det här skulle sluta flera år senare. Men jag insåg snabbt att jag hade en helt annan utgångspunkt, en annan form av kunskap och förstod tidigt att detta synsätt kom att bidra med mer än tidigare privatspanare gjort. Jag visste också efter väldigt kort tag att det var en mycket tidig mörkläggning, eftersom jag hittade den pinsamt uppenbara efterkonstruerade tillverkade taxichauffören på Kungsgatan som skulle ersätta Engströms efterkonstruerade rövarhistorier. När han egentligen var en hjälte som stoppade poliskommissarie Söderström på Kungsgatan och berättade om mordet. Så vi fick dit den hederlige Söderström först till platsen och hans viktiga uppgifter,
innan de gick att förvanska. Hoppas all denna information får sjunka in hos de flesta. Så får vi väl se hur många som kan vara delaktiga i att avslöja utredningen för världen, en gång för alla.